Många människor frågar mig hela tiden hur lång tid det tog för mig att verkligen tala flytande svenska. Och ärligt talat, det beror helt på vad du menar med flytande. Jag ser ofta videor av folk som säger att de lärt sig svenska på 30 dagar. Och sedan ser du dem beställa fika på ett café eller fråga någon var tunnelbanan ligger. Och alla säger: "Wow! Din svenska är ju fantastisk!" Men för mig är det inte att tala flytande. Flytande betyder att du kan föra riktiga samtal med infödda utan att tänka länge. Ditt uttal är förståeligt. Du formar komplexa och korrekta meningar och du förstår det mesta av vad din motpart säger. Och om du inte förstår något kan du fråga, omformulera och ändå fortsätta prata. Det är för mig verklig språklig flyt. I mitt fall kom något till. Jag behövde svenska för jobbet. Jag arbetade i en internationell organisation i Stockholm och där var svenska obligatoriskt. Alla protokoll, alla mejl och alla möten var på svenska. Jag behövde alltså inte bara förstå språket utan verkligen behärska det. Om jag tar det som en måttstock skulle jag säga. Jag blev flytande efter ungefär 1,5 år, alltså mindre än 2 år. Låter det länge? Det beror på. Om du just har börjat kanske det känns som en evighet. Men om du har lärt dig ett tag och undrar varför det fortfarande går trögt, kanske det till och med låter snabbt. Och just för dig, för alla som redan kan lite svenska men känner att de står still, är den här videon. Jag förklarar hur jag lärde mig, vilka tekniker som verkligen hjälpte mig och varför jag till slut inte bara talade svenska utan tänkte på svenska. Jag säger det direkt, det här kommer inte bli en kort video. Jag gillar inte sådana ytliga tips. Jag vill att du verkligen förstår varför något fungerar, hur du kan göra det likadant och var det kanske hittills varit en knut som hållit dig tillbaka. När jag började med svenska var jag ärligt talat helt överväldigad. Jag var aldrig dålig på språk, men svenska var annorlunda. De här grammatikreglerna, artiklarna, ändelserna. Jag frågade mig om infödda verkligen kommer ihåg allt detta eller om de bara har tur. I början hade jag en vanlig lärobok. Jag satt på kvällarna i min lilla lägenhet i Södermalm, läste dialogerna och tänkte, det låter ju inte så svårt. Och sedan kom verkligheten. I riktiga samtal förstod jag ingenting. Jag hörde visserligen ord jag kände till, men i meningen lät de plötsligt helt annorlunda. Så att jag sa till mig själv, okej, jag lär mig detta systematiskt nu. Jag köpte grammatikböcker, tittade på videor och övade efter jobbet. Men efter några veckor märkte jag, det räcker inte. Jag kunde enskilda ord, men inte föra riktiga samtal. Och det berodde på att jag fokuserade för mycket på regler, på vad som låter rätt, inte på vad som fungerar. Sedan kom ett ögonblick som ändrade allt. Jag behövde för mitt jobb delta i ett litet möte i riksdagen, bara som observatör, inget stort. Men alla talade förstås svenska. Jag satt där, gjorde anteckningar.
förstod kanske vart tredje ord och kände mig helt borttappad. På vägen tillbaka tänkte jag: så här kan det inte fortsätta. Jag måste lära mig hur svenskar faktiskt talar, inte bara hur svenska låter i boken. Så jag började lyssna på samtal på gatan, skriva ner små fraser och titta på svenska serier med undertext, inte som underhållning utan som lärmaterial. Och plötsligt började jag märka att det finns 2 typer av svenska. Den skolsvenska, som låter ordentlig, med alla ändelser rätt, och vardagssvenska, som människor faktiskt använder. Och det var den punkten där mitt riktiga lärande började. Jag minns ännu precis ögonblicket när jag insåg att grammatik inte är en fiende. Fram till dess hade jag hatat den. De där tabellerna, undantagen, de osynliga reglerna som ingen förklarar för en. Men en dag satt jag på ett litet café och försökte förklara någonting på svenska för en kollega. Jag ville säga: det är bättre om vi går imorgon. Och plötsligt visste jag inte hur man säger om vi rätt. Jag hörde mig själv stamma och avbryta, och sedan föll polletten ner. Jag mindes en regel jag aldrig tagit på allvar. Konjunktiv. Och jag insåg att det inte är någon onödig grammatikskräp, utan språkets hjärta. Det är skillnaden mellan vi går imorgon och det vore bättre om vi gick imorgon. Mellan information och nyans. Mellan förstående och uttryck. Från och med då såg jag grammatik annorlunda. Jag började betrakta den som en karta. Om du en gång förstått kartan hittar du dig själv överallt. Och om du tappar bort dig vet du åtminstone varför. Jag köpte en tjockare grammatikbok. En sådan som egentligen är tänkt för lärare. Förr skulle jag ha slagit igen den efter 2 sidor. Men den här gången läste jag den nyfiket med frågan: hur tänker svenskar när de talar? Och det förändrade allt. Jag började aktivt testa små regler. Jag byggde meningar, provade varianter, skrev ner dem och jämförde dem med riktiga samtal. Jag började se svenska inte längre som ord, utan som ett system. Ett system som fungerar så snart du förstår logiken bakom det. Från början trodde jag måste bara lära mig fler ord. Jag skrev ner långa listor: bord, stol, bil, fönster, leende, beslut, ansvar. Men jag kunde inte behålla dem. Jag glömde dem snabbare än jag lärt mig dem. Sedan märkte jag något. Många svenska ord består av byggklossar. Om du förstår delarna behöver du inte lära dig alla orden var för sig. Till exempel: ansvar. Där finns svara i det. Förutsättning kommer från sätta, eller tillfredsställelse från fred. Jag märkte att svenska egentligen är som Lego. Du måste bara veta vad klossarna heter och kan bygga oändligt nya saker. Från och med då lärde jag mig inga listor längre, utan ordgrupper. Jag skrev ner ett ord och letade
sedan efter 10 varianter av det. Skriva, beskriva, anteckna, underskriva, föreskrivning, skrift, skriftligt. Och plötsligt kunde jag uttrycka mig mer omfattande utan att lära mig mer utantill. Det var en vändpunkt. Jag förstod. Det handlar inte om att känna till många ord, utan om att förstå rätt kopplingar. Det största problemet kom dock senare. Jag kunde visserligen förstå, läsa, skriva, men jag talade för långsamt. Jag översatte allt i huvudet. Och när jag ville tala var ögonblicket redan förbi. Sedan utvecklade jag en metod som förändrade allt. Jag kallar den idag min 3-satsstartare. I grunden är det 3 verb som jag ständigt använder för att snabbt börja meningar. De 3 är kunna, vilja och måste. Jag vet att det låter banalt, men det är guld värt. För med dessa 3 orden kan du täcka nästan varje situation. Jag lärde mig dem i de viktigaste formerna utantill. Jag kan. Du kan. Jag vill. Du vill. Jag måste. Du måste. Och sedan lade jag bara till verb efter dem, utan att tänka länge. Till exempel, jag kan gå. Jag vill prata. Jag måste jobba. Och med lite övning kom hela samtalsdelar till. Jag kan komma imorgon. Jag vill förstå det bättre. Du måste förklara det för mig. Det var ögonblicket när min svenska plötsligt började låta flytande. Jag tänkte inte längre på varje ord. Jag byggde meningar som av byggklossar. Dessa små byggklossar gav mig säkerhet och de gav mig tid. För det är hemligheten med att tala. Du behöver tid medan du pratar för att plana nästa mening. Och just det gav mig dessa fasta meningsstarter. Det fanns ett ögonblick när jag märkte. Nu händer något nytt. Jag var med kollegor på en paus. De pratade om aktuella ämnen, politik, fotboll, något vardagligt. Och plötsligt tänkte jag förstår det. Inte ord för ord, men som helhet. Jag satt där, lyssnade och för första gången kände jag att min hjärna inte längre översatte. Meningarna kom bara in. De kändes inte längre som främmande språk, utan som ljud som gav mening. Det var en otroligt bra känsla. Och jag frågade mig själv, varför nu? Varför plötsligt? Jag tror att det berodde på att jag slutade vilja förstå allt perfekt. Jag började bara vara med, även om jag saknade ett ord. Jag gissade betydelser, lyssnade och fyllde i huvudet som ett pussel. Det var ögonblicket när min hjärna gick över från jag lär mig svenska till jag använder svenska. Jag började medvetet tänka på svenska varje dag. Inte länge, bara 5 till 10 minuter. När jag handlade, lagade mat, cyklade. Jag tänkte saker som okej, jag tar mjölken nu. Jag har ingen lust att ta ut soporna. Det var verkligen jobbigt idag. Små tankar, enkla meningar. Men de förändrade allt.
För så tränar du din hjärna på att automatiskt tänka på målspråket. Inte med regler, utan med vana. Efter några veckor märkte jag kunde plötsligt tala mycket snabbare. Inte för att jag kände fler ord, utan för att jag inte längre översatte. Jag pratade bara på, och det är, tror jag, en av de viktigaste punkterna om du vill tala flytande svenska. Du måste våga vara ofullständig. De flesta misslyckas inte med språket. De misslyckas för att de är rädda för att göra fel. Men det är som att köra bil. Du lär dig det bara genom att köra, inte genom att läsa handböcker. Ett annat stort genombrott kom när jag slutade lära mig enskilda ord och istället lärde mig fraser. Jag upptäckte att infödda inte tänker i enskilda ord utan i färdiga byggklossar. Till exempel säger ingen: "Jag vill att du", och funderar sedan länge. Det kommer bara automatiskt: "Jag vill att du hjälper mig." Jag tror att det regnar. Det skulle vara trevligt om vi hade tid. Dessa meningsstarter är som vagnar på ett tåg. Du behöver bara sätta första vagnen på spåret, och medan du säger det har du tid att sätta på nästa vagn. Jag kallade det senare mitt tågprincip. Jag skickade helt enkelt iväg meningen, och medan första delen redan var ute formade jag nästa del i mitt huvud. Exempel: vet du vad jag tycker? Jag tycker att det är bättre om. Det låter trivialt, men precis så talar infödda. Och ju fler av dessa fraser du känner till, desto mindre behöver du tänka, eftersom din hjärna automatiskt hämtar hela meningdelar. Jag lärde mig sådana fraser målmedvetet. Varje dag några nya. Jag skrev dem på kort, men inte som ordlistor, utan alltid som hela meningar. Efter några månader märkte jag kunde röra mig friare i samtal. Jag letade inte längre efter ord, jag lekte med språket. Någon gång märkte jag att svenska inte längre var mitt lärprojekt, utan bara en del av min vardag. Jag läste nyheter på svenska, lyssnade på poddar, skämtade med kollegor på svenska och drömde ibland till och med på svenska. Det var punkten där jag visste: nu har jag kommit fram. Naturligtvis var min svenska inte perfekt, och det är den inte idag heller. Men perfektion är inget mål, det är en illusion. Målet är kommunikation, anknytning, uttryck. Om du klarar det är du flytande. Inte när du har alla artiklar rätt, utan när du verkligen kan uttrycka dig. Och idag, flera år senare, använder jag svenska varje dag. I jobbet, i vardagen, i mitt tänkande. Jag har hållit presentationer med det, lett förhandlingar och någon gång läst en svensk bok utan att titta på klockan. Det var för mig ögonblicket när jag tänkte: nu kan jag det verkligen. Om jag idag ser tillbaka på alla de år jag har ägnat åt svenska, finns det några saker jag gärna skulle ha förstått tidigare. Inte om grammatik eller vokabulär, utan om lärandet självt.
Jag tror att den viktigaste meningen är: att lära sig språk är inget projekt, det är en process. Förut trodde jag att det fanns ett mål, dagen då jag vaknade och var klar. Flytande, inga fel mer, ingen osäkerhet. Men den dagen kom aldrig. Och en dag insåg jag: den behöver inte heller komma. För språk är inget prov du kan klara eller misslyckas med. De är ett verktyg du lever med. Jag lär mig fortfarande idag, varje dag. Inte för att jag måste, utan för att det är roligt. För språk står aldrig still. För varje konversation förändrar mig lite. Jag skulle säga till mitt tidigare jag: ta det lugnare. Lyssna mer. Var inte rädd för att säga något fel. Fel är inga bevis för okunskap. De är ljudet av att lära sig. Och en sak till. Jag skulle börja prata med människor tidigare. Inte med appar, inte bara med böcker, utan med riktiga människor. För ingen bok lär dig hur språk känns. Hur en mening låter när någon skrattar. Hur ett enkelt verkligen kan förändra en hel konversation. Om jag skulle ta med mig en enda sak från allt detta, då skulle det vara denna. Du lär dig svenska inte med huvudet. Du lär dig den med tiden. Med varje samtal, varje försök, varje ögonblick där du vill säga något och inte hittar ordet och sedan ändå säger det. Det handlar inte om att tala perfekt. Det handlar om att bli förstådd. Och ett tag senare handlar det också om att förstå andra. Inte bara språkligt, utan mänskligt. Jag har träffat många människor som talar flytande svenska, men aldrig riktigt anländer. Och andra, som med bruten svenska skapar mer anknytning än någon infödd. Vet du vad de har gemensamt? De talar med hjärtat. Om du gör det, om du vågar göra misstag, skratta, fråga, om du tillåter dig själv att vara du i språket, då är du redan flytande. Jag sa det i början, att det tog mig ungefär 1,5 år att bli flytande. Men idag tror jag att det bara var början. Att bli flytande är inte slutet på lärandet. Det är ögonblicket då du slutar lära och börjar leva. På ett nytt språk. I ett nytt sätt att tänka. Och om du just nu är på den här vägen, håll ut. Gör inte mycket varje dag, men gör lite varje dag. Lyssna, tala, tänk högt. Och glöm aldrig, språk är ingen vägg du måste klättra över. Det är en dörr du varje dag öppnar lite mer. Och en dag, utan att märka det, går du bara igenom.